pranker, Z. Välkommen tillbaka, Simon. I think we have to... Jag fick en rosa item! Självklart är det en Nova antik då också! Jag är så jävla happy! I fucking... Fuck! Men vad fan? Men vad fan är det för jävla fint item till den jävla låten? Kommer få någon allvarlig psykossjukdom i mitt huvud snart. Oh! Nej! Allot, en flipknife Slaugther, en flipknife Slaugther! Nej! Slaugther minimal då? The orgasm is real. Han fick ju en flipknife Slaugther som jag! Vänta, fick du en kniv nu? Jag kan gru. Men du, Sverige, sa inte vi att första kniven du skulle få på stream skulle jag få dig? Var inte det våran deal liksom? Tim! Är det minimal nu? Är det minimal wear nu, Alot? Då är det här ödet alltså. Du fick en flipknife Slaugther minimal igår. Den är minimal wear. Den är minimal wear. Va? Alltså... Va? Vänta, jag fick minimal wear igår, du... Ja, mitt hjärta slår så jag håller på, jag vet inte.